Jag går min egen väg, hoppas att det leder mig rätt. Jag skriver ner och rapporterar så du ser vad jag sett. Basementality battle. Ozone i huset. Right. We are fucked the dress code in the house. So give it up. That's what it is. Let's do this. Okej, är ni med? Yes! Yes! Det jag gör i battles är alltid lite förbluffande. Så mitt intro, ni borde kunna det. Nu är det krig, mamma knullade! Det hade varit dummare om jag och frisörsmardrömmen här som det var tänkt tävlat i Ozone. Men med tanke på hur du ser ut känns det vettigt att den här batten är promo. Jag har en sak jag måste ta med dig. Din rakhyvel ringde, han saknar dig. Jämfört med drottning Henrietta här, så nu bevittnar ni Mobb Deep. Shit, hur länge var du på en öde ö innan du kom hit? Din DJ är dvärg, men ändå är det du som kommer till korta. Pumpar i possa. Ni ser ut som en jävla freakshow när ni kommer och ett sätt skrämmer nog barnen när de presenterar Henry Bowers, den skäggiga damen. Du har väl inte battlat så mycket och du börjar mot mig? Vilket lotto! Du rappar som om Mange Schmidt och Feven fått ett barn som var mongo. Så för dig att mätas mot mig idag är som om du skulle försöka komma på ett plan till USA med en turban. Jag är Tarzan, motherfucker. Du ser ut som en lian. Henry släppte Rapping for Food. Fan, det känns rätt kul. Inte många kan vilja hört dig rappa. Du ser anorektisk ut. Jämfört med dig, ja. Måste komma på något originellt. Henry liknar promo. Jag pissar på det som R. Kelly. No homo. Oh! Ja, fan, jag tycker det är allvarligt. Jag tycker ni alla är skitnödiga. Vill ni verkligen jag ska battla jobbiga tjejen från filmkrönikan? Den här filmen är en riktig rysare. Fan, även om jag vinner inte shit att skryta med. Flygbolags John, kan ni se hur skraj han är? För han vet att jag är jaktflygplan och han är Ryanair. Och fan, jag svär! Efter en enkel check på micken står det där grön av avund och ser ut som Shrek på pricken. För jag är giftig i munnen som en gammal dam med amalgam. Och kolla där, Folke Rydén och mamma Skan har skaffat barn. Prisa Gud ett mirakel, säg vad skådar då mitt öga. Visst fan är det Sunemangs uppstånden från det döda. Låt mig uttrycka det enkelt för din sketna jävla. Jag försöker säga att du liknar fula, feta jävlar. Skämt åsido, om ni dissar Shazam har ni noll koll. Han är fan Sveriges svar på Wayne Rooney, fast helt utan bollkontroll. Ja, jag borde referera till flera av dina rader vad det jag tänkte jag skulle göra, men vad fan, det enda jag kunde höra. Så Michelitos kritik, den är väl knappast överdriven. Kom igen, säg nu efter mig, räven raskar röver risen. Hej, hallå, vänta. Det här är konstigt, du snackar originellt och sen bara dissar mig för ärr och tjockis, skämt. Du har ett jävligt whack rap flow, Captain Jack Sparrow. Henry är natur- och djurvän. Krama träd i någon skog i park. Och hans skägg har samma passagerarlista som Noahs ark. Du startar med självförtroende. Men föll som Twin Towers när kung Henry blev Henry Bowers. Du är spoken word poetry slammästare. Du borde inte vara så blygsam. Nils är bäst av alla när man inte behöver rimma eller flyta. Kalla dig inte Casanova. Gandalf Rosa. Jag kommer från Stockholm. What? Att hitta något att klippa sig med borde vara enkelt för någon som sucks. Om jag bara ska gissa, även om han är fett hårig, så tror jag att han rakar sin fitta. När du rappar blir dina ögon stora. Du öppnar upp båda. Det ser ut som du sniffar fett mycket cola. Precis sett Cosmonova. Eller bara jämte förvånad. Du ska få min rakhyvel när jag dör. Du ska få min rakhyvel.
himmel när jag dör, när jag dör. För det blir inte himmelen för Shazam och i helvetet ser man ut så där. Du ska få min rakhyvel när jag dör. Du kan säga vad du vill, men jag är bäst än innan. Jag vill ha bättre motstånd. Kan hon hämta mingan? Vänta, vänta. Låt mig anteckna för raden du sa var superfet. Men det där gruven, hur fan stavar du till det? Du dissar mig för att jag har rappat sen du var typ 10 år gammal. Sen dess har jag gjort karriär medan du mest samlat damm på Samhall. Eller någon annan anstalt, vacker som din mammas framfall. Är det där ditt rap eller ett epileptiskt anfall? MC, nej jag är skeptisk mansfall. Du är mest en äcklig ors, jag har väl knappast chans mot Gandalf. Och allt sånt skräp. Jag kör käppen i backen. You shall not rap. Den referensen var töntig, lite pretto. Det är klart det, men inte hälften så töntig som ett fett och metallfet. Okej, okay, förlåt, jag bara skojar. Du är inte fet. Visst har han fan blivit smalare. Klentröst när facet ser ut som en neandertalare. Sen sånt som man betalade för att få se på karnevaler. Det gjorde du så bra att elefantmannen hatade. I am not an animal. Nej, jag är också rappare. Men när du skickar runt i tejp var det bara cirkusskott som nappade. Inte världens bästa deal, men man ger väl med sig man. Håll utkik efter plattan i manegen med Shazam. Okej, jag är jävligt down. Du snackar om cirkus och sen står du och dansar som en clown. Chewbacca, du är new age. Men jävligt sliten för någon som varken knarkar eller dricker. Jag menar, folk ger en växel på gatan utan att han ens tigger. Nu blir en kung en drottning. Lyssna noga nu, vuxna Mowgli. Han lever som uteliggare bland träden. Hans kläder är från myrorna. Inte affären. Jag förstår att du var skägg. Det är rätt nice tänkt. För hade du rakat dig hade du sett ut som Fredrik Reinfeldt. När jag ser på det kan jag bara tänka, det är fan sant. Shit, jultomten har gått ner sig som fan. Osama bin Laden, du är dum. Och det märks när du förlorar något. Som när han tappar bort sina nycklar, försökte han googla dem. Den här CC Top Groupin kommer aldrig ta ledningen. Du är så dum att du fick sparken ifrån Arbetsförmedlingen. Du ser ut som tjejen från The Ring. Så alla dina kompisar vill hellre gå bredvid mig. För du är så ful att skräckfilmer inte vågar se dig. Någonstans så finns en åker skändad. För när fågelskrämman vägrade återvända. Att dissa dig är inte svårt. Du ser ut som något Tim Burton har hittat på. Efter det här kommer alla fatta att Henry är rätt lam. Och så här mycket kött är inget för en vegetarian. Jag lägger schyssta rim. Och lägger dem så fett att din alkoholistpappa nyktrar till. Och jag fortsätter kicka. Jag skiter i tiden. Jag äter upp rappare. Du kan ta det för givet. För smakar det så kostar det. En annan människa livet. Okej, du tror vi står på samma nivå. Låt mig bygga upp en barriär och förklara innebörden av ordet karriär. Jag giggar i Sydafrika, Botswana, England, Tyskland och Italien. Medan din turné är typ Södertälje, sen tillbaks igen. Så har du mage att battla... Förlåt, jag tar tillbaks det. I stand corrected, det enda du har är mage. Och den dagen jag är slagen av det har väl har den slagits av en sköldpadda. Men tror du Shazam är en simpel tjockis, är du trögfattad? Han är så mycket mer än en ölmage. Han har ölpattar. Men upp med självförtroendet. Jag vet, okej, det sägs att du är avundsjuk på Criticals babyface. Men du har också ett. Kom igen, ge mig rätt. Vi minns väl alla zombie babyn i Brain Dead. Och snälla hälsa din farsa att när det gäller fontanellen är det fan inte okej att stoppa in den på såna ställen. Jag hoppas att han ångrar sig, fast den kanske skiten kändes bra. För vi som tvingas leva med resultatet, vi lider än idag.
Om mina blickar kunna döda hade jag ändå kammat noll, för det är så ful att jag måste kolla åt ett annat håll.